Men du, han har ju en fisk i munnen. Ja. Titta. Han har en fisk i munnen. Ja. Ta ut den. Du knäckt hans lunch. Var det tripptrapptrull det här? Ja, de där tre kom först. De. Vad är det för någonting då? Torsk alltihopa. Torsk alltihopa. Mm. Atlantic Cod. Den där såg ju lite maläten ut han, hör du. Det var bara för att jag spelade om det. Sprätter ändå nu. Fast huvudet borta. Det kan du få. Gör den. Väska och... Så.